min pulsklocka har tagit slut på batteri så måste jag byta batteri. Jag köpte ett nytt batteri på batteri någonting på nätet. Det här är det gamla. Fick dra isär den med naglarna för den är limmad. Och nu ska jag löda ihop de här små sladdarna med de små sladdarna. Och sen ska jag limma ihop det. Så, nu har jag skalat de här små pytte ledningarna. Nu blir det väl det som blir det svåraste, det är att löda ihop de här. Ja, halvvägs. Inte blir det snyggt, men ändå. En liten löd där. En liten lödplutt. Funkar. Ska vi se. Någon som vill spela med mig. Aj, helvete. Nu brände jag mig ordentligt. Det är huvudet dumt för kroppen lida. Så, nu har jag satt ihop den. Nej men, nu slutar den funka. Nyss funkade den. Men jag håller på här och för att testa den. Om jag håller fast den ordentligt nu så verkar det som den klarar. Men det gäller ju att jag ska kunna sätta ihop den ordentligt också sen då när jag limmar. Och sen får jag aldrig mer isär den. Ska jag limma med superlim. Så, nu håller jag på och limmar ihop här. Hoppas jag att det kommer att hålla sen. Jag har satt igång den här nu för att se att den inte tappar kontakt. För den måste sitta stenhårt ihop där kontaktdonen ska sitta. Men ja, än så länge verkar det funka. Den söker satelliter och jag börjar få ont i tummarna. Jag vet inte hur länge man ska hålla ihop det här riktigt. Men det gör ont. Jag trycker som en dåre. Nu får den ligga och torka ett tag här. Sådär, nu har jag limmat det färdigt och nu ligger den på laddning. Sen ska den förhoppningsvis funka. Sen är det dags att börja köra pulsövningar igen.